Programmet presenteras av Svenska bandyfinalen, Svenska Spel Stay Live och Collector Bank. I denna historiska match på Ekvallen i Gustavsberg så blev slutresultatet Villa Lidköping 6. Det var David Karlsson som inledde målskyttet i matchminut 4. 1-0 där till Villa Lidköping. 2-0, det kom i matchminut 10. Nummer 24 ser ni, Martin Johansson klappar till bollen och efter lite studs så droppar den in i Tellus-målet. Martin Johansson där, målskytt alltså. 2-0 till Lidköping var halvtidsresultatet och Daniel Andersson klev förbi hela Tellus-försvaret och skickade in 3-0-målet där i matchminut 51. Sedan 4-0 Matchminut 62, Martin Johansson kliver fram och efter en halvträff så får han in sitt andra mål i matchen. Fram till 4-0. Tellus de kropp närmare, William Hallberg på straff, 71a minuten. Inga konstigheter där. När han bombar upp den i, till vänster om Jon Karlsson som var dagens målvakt i Villa Lidköping. Villa Lidköping, de var dock inte klara. Tellus larv, Johan Sblund han serverar en fri Daniel Andersson som enkelt i tom kasse kan skicka in 1-5 i 74 matchminuten. Målskyttet avslutades efter att Martin Karlsson, nummer 6, serverat nummer 7, ungtuppen för 99, Joel Broberg, i 79 matchminuten, som välförtjänt får göra mål i denna 6-1-seger till Villa Lidköping på Ekvallen.